Eller brann här, brann till här. Det, då kunde det ha gått riktigt illa, ska jag säga. Oj, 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 oj. Man utsätter sig för farliga saker i vårt samhälle. Väldigt farliga saker. Nu ska vi se vad jag vill ha här. Om det finns något att rekommendera, kanske. Något gott här. Väldigt busväder. Vi har haft sista tiden förresten. Dåligt väder.